two, three. Åh, vad skönt det låter igen. Hallå där. Brokstagens pärla. Tusen tack, hej, hej! Välkomna hit till Sound & Vision Studios. Det är jag som är Janne Westerlund. Jag är alltid övertänd när vi gör de här grejerna. För att ikväll ska vi kora vem som är roligast i Roslagen. Och till min hjälp så har jag min gode vän, my partner in crime, the one and only DJ Martin Wallé. Applåder! Och extra roligt att jobba med dig, Martin, för att jag har ju fått följa med på dina turnéer. Det brukar vara Ibiza, Saint-Tropez, stränder. Du får komma hit till Norrtälje. Välkommen hit. Sen har vi ju en jury som jag kommer presentera inom kort. Min första fråga är, vad fan är Bino Drummond? Du skulle vara här ikväll, din jävel. Men det är du inte. Så att jag kommer inte rösta på dig. Nu ska vi gå till juryn. Vi har en jury. Det är tre personer. Det är alltså landets mest inkompetenta jury. Imperiet podcast. Ge dem applåder. De har ställt upp. De är laddade och klara. Vi börjar med Svaga länken, som du blev kallad förra sändningen. Men tack. Nu har du fått frontmick. Per Evhammar, hur är läget? Det är superbra. Nu är vi superladdade för den här gången. Förra gången var det ju så fruktansvärt trevligt. Du sa att det skulle vara fem komiker. Det kom tre. Du sa att vi skulle få öl. Den tog slut ungefär kvart över åtta. Ja. Nej, men det ska bli så jävla spännande att se om det verkligen går att toppa det. Det ska vi kanske kunna göra. Passa över micken till Peaky Blinders Micke, som du heter numera på internet. Hur okay. mår du? Det är bra, tack. Hur har du laddat inför den här bataljen? Nej, det är som vanligt. Tänka på något helt annat. Du tänker på något helt annat, jag förstår. Det underlättar. Det är perfekt. Och du fick sitta nu direkt på sittplats. Ja. Varför då? Låt gärna Kim svara på den frågan. Varför får Micke Burlin sitta? Hej Kim. Hej. Jo, varför Micke sitter, för då vet vi vad vi har han. Och så står jag och Per och liksom lite håller i han så han inte springer iväg och förstör något. Ja. Förstår. Hur kommer ni tänka nu? Det är en ny tävling, det är en ny match. Svettiga komiker kommer stå här. Hur jobbar ni? Jag har pluggat på lite om han Alexander Fleming, han som kom på penicillinet. Okay. Då tänkte jag så här att han kom ju på något väldigt bra av något väldigt dåligt. Så är någon komiker väldigt, väldigt dålig, då kanske det är bra i slutändan, tänker jag. Bra förberett. Ja. Du är ett geni. Passa gärna över micken till Per som har lite kompetens också. Hur ser övriga juryarbetet ut? Vi har en liten förberedd lapp som vi har gjort. IPPBKOL är en liten förenklande. Vi har liksom tagit första bokstaven då i orden Imperiet podcast, professionella protokoll baserat på komik och lustigheter. Just det. Här vad heter, då, säg en gång till, vad hette lappen där? IPPBKOL. Ja, för att det ska bli lite enklare, liksom inte så jävla långt när man snackar med och folk. Och vad har ni där på den talongen då? Dels skriver vi upp vad komiken heter, för det kommer vi aldrig ihåg. Ja. Ja, sen lite hur kränkta vi blir. Och kränkt är bra i många lägen. I och med att annars har vi ingenting att säga. Vi är ju medelålders allihopa. Ja, just det. Och vita män kanske. Vi bedömer också taskigt mot djur, samhällsorienterat, igenkänningsfaktor. Hur grinig Kimpa blir och lite såna grejer. Ja. Betygssystemet är MVG, A, fyror, kanske. Och däremellan. Det är klockrent. Det är klockrent. Har Micke Burlin någonting? Eller du är bara här och dricker öl, märker jag. Är det din, det är din grej? Ja. Sant. Det här redan klockan fem har suttit på samma plats. Yes. Så det ska bli spännande att följa när du kommer trilla av den där stolen. Men det går vi in på sen. Tack, en applåd till juryn. Grymmaste juryn i Roslagen på Stockholmsvägen 19 denna kväll. Fantastiskt jury.
Jag har ju haft möjligheten att jobba med så många roliga komiker. Och ikväll har jag tre fantastiska komiker som kommer stå på den här scenen. Men jag tänker att vi ska komma igång. Vi har röken. Vi ska komma igång. Jag har en kompis som jag tog hit. Han heter John Landenfelt. Shazam! Kom, ge honom musik. Jag vill bara kramas. Okej, corona-avstånd, bam. Tja! Knuckles, det är så jobbigt. Mår du bra? Jag mår bra, hur mår du? Jag mår jättebra. Du märker att jag är övertänd? Ja, du är jätte. Jag är också övertänd. Ja, är publiken övertänd, eller? Kolla! Vi gjorde ju en grej för många år sedan. Ja. Men jag tänker att vi ska göra den igen. Vad är det vi kallar den för? Alltså jag vet inte, då kallade vi den för tavlan. Exakt. Men nu känner jag att jag har inte gjort det här på så många år. Så nu kommer vi kalla det tavlan, men med annan innebörd. Tavlan, redaktör Ribbing, sätt tavlan. Okej, det finns en tavla. Ge redaktören en applåd. Okej, vill du förklara hur det går till? Okej. Jag ska förklara rubbet. Så kul att du ville komma ut. Det är redaktör är han. Redaktör Ribbing. Alltså, här är tavlan. Jag har en penna. Publiken som är här. Vi har ju fyra pers i publiken. Ni kommer få vara med tillsammans med Imperiet Podcast. Och ge ett ord. Ett ord. Ett så svårt ord ni kan. För John är ju Sveriges främsta freestyle-rappare. Han kan göra rap av rubbet. Någon av dina plattor som heter rap. Absolut. Av rubbet. Rap av rubbet. Jag hade aldrig använt så mycket R i en albumtitel. Just det. Och han är den enda rapparen som inte kan säga R. Rap, ja. Säg rapper rap. Okej, vi gör det här nu. Gigi Barbara, välkommen hit. Tack. Har du något ord du vill kasta med in i leken? Säg. Du kan inte säga R. Nej. Jag tänker att vi tar besynnerlig. Ah, bra. Besynnerlig. Ah, ja, nu visste du hur du stavade. Nej, jag visste inte. Okej. Du sätter för. Redaktör. Here we go. Orangeri. Men jag inte bara grejer med massa här nu. Orangeri. Vi har också In Motion Movements Amanda här. Ett enklare ord. Nationalencyklopedin. Nej, men snälla. hur stavar du det? Det står nation, det fattar du. Den har gjort för. Imperiet. Två ord. Vätskeersättning. All right. Oh. Okej, ett till då. Ett till. Ja, vänta, okej. DJ'n här. Kom igen. Det här är väldigt bra TV. Så, snyggt va? Ja, men alltså, ni måste vara med mig lite här i rummet om det här ska funka och ha lite liksom... För varje ord John sätter så stryker jag det. Ja. Och då låter ni som en hiphopkonsert. Hur låter det? 3, 2, 1. Yay! Ja, okej, okay, nice. Fast som en hiphopkonsert. Det måste vara... Mycket fingerpistoler på med i luften, det gillar vi. På med biten. Hey! Hej! Okej, allihopa, först upp med handen i luften. Även ni hemma, kom igen. Upp med handen, så gör vi så här. Hip hop. Kom igen. Hej! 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 Där, okej. Hej! Hej! Okej, Janne, lyssna. Hej! Du vet jag gör det, jag flyter fint. De tycker att min stil är så besinnerlig. Aha! För jag rappar fint, jag kommer in, jag glider in och slaktar beat. Så du vet att jag gör det, ge mig saften please. Så jag squeezar i juice i ett orangeri. Det var många R, men det är lugnt, jag kickar för jag har ingen spärr. Ey, allihopa är ni med, så säg ey yo. Ey, du vet jag gör det bara. Det var bara en ursäkt för att dra ut på tiden så jag kan läsa på tavlan. Ey, jag rappar bra och lägger det fint. Ey, jag slaktar bars, du känner min stil. Jag är här, jag har den energin som nationalencyklopedin. Jag skojar, upprepade som en papegoja. Ey, du vet jag bygger en koja för hela min hjärna är geggamoja. Eller något annat. John rappar, du vet att jag lägger det förträffligt. Jag är som Elvis Presley, läskig. Jag flyter nästan, men jag tar det lugnt. Jag bara tar en klunk av vätskeersättning.
Det var en luring. Ta det lugnt, ej du vet det blir en kluring. Jag kommer in och rappar fint. De kallar mig MC Run DM. Fortsättning, ej du vet jag gör det bra. När jag kickar denna skiten jag får övertag. Jag är riktigt bra, kickar bar som det var 90-tal. Men det är fika snart så jag måste slappa shit. Så kan någon ge mig en massarin. Kom igen! Sam Landenfelt! Vi ses sen. Åh, herregud! Redaktörn! Redaktörn! Ta tavlan! Fan, vad bra. Bra, bra. En gång till. John Shazam Landenfelt. Det där hände just precis här och nu. Hörrni, nu är det dags att sätta igång kvällens första komiker. Är vi beredda? Jag frågar en gång till. Är vi beredda? Sätt igång applåden, sätt igång jublet. Här kommer the one and only Agnes Hirva. Oj, skulle inte bli stand-up? Varför står en tjej på scen? Ja, förstår det lite obagligt nu. Men då brukar jag börja med lite kill-stand-up så att det känns lite som vanligt för er. Låter det bra? Ja. Hur brukar det gå till så här ungefär? Hur många minuter har jag kvar? Ja, jag har inte riktigt planerat något att prata om. Vad jobbar du med? Nu är lite interaction, nu får du vara med om det ska funka där. Jag är professionell jurymedlem. Jurymedlem? Ja, fan, jag har ingen skämt på det. Ja, typ så brukar det vara. Känns det tryggare nu? Ja, nu. Ja, men vad bra. Vad bra. Ja, men det är bra. Det är inte superlätt att vara tjej inom stand-up. Men det är kul. Jag tycker om att jobba i uppförsbacke liksom. Det tycker man ju om. Eller jag vet inte, jag tycker om det i alla fall. Ja. Ja, jag har velat hålla på med stand-up sen jag var typ 17-18. Och jag tänkte så här, vad är det absolut sämsta tänkbara läge för en att börja med stand-up? Så kom pandemin. Så tänkte jag, det blir kanon. Och det är ju så, nu har ju alla stand-up-klubbar runt om i landet. De börjar ju stänga ner eller har ju stängt ner. Och de enda liksom, ja, riktiga gig. Inte som det här då. Där folk blir bokade, då måste man ju redan vara ett stort namn. Eller har jag fått höra en kvinnlig komiker som arrangören eventuellt vill ligga med. Så tänkte jag, ajajaj. Nu måste jag ordna det här så att det inte liksom blir nedförsbacke för mig. Utan att jag fortsätter jobba i uppförsbacke. Så då klippte jag av med det här långa blonda hårsfallet som jag hade. Till någon liksom lite odefinierbar tantfrisyr istället. Så nu är det helt liksom tyst på telefonen bara. Det är bara Janne som ringer fortfarande. Och det är lite oklart varför kanske. Det är någon slags farmorskomplex han har där, tror jag. Jag tror inte vi ska gräva mer i det faktiskt. Ja, jag vet inte. Nej, men hallå, det är jättetrevligt att vara kvinna också. Det finns massvis med fördelar med det. Till exempel så kan man vara hur äcklig man vill. Det är sant. Ja. Behöver man fisa? Det är inga problem. Det är bara le. Låtsas som ingenting. Det är ingen som kommer tro att det är jag. Det är perfekt. För ett tag sedan så var jag på en offentlig toalett. Inne på en mack. Och det var, jag mådde inte alls bra faktiskt. Det var fruktansvärda saker som jag lämnade bokstavligen bakom mig. Och ni vet, då står man ju där inne och tänker bara, herregud, gode Gud. Gör så att det inte är någon här som står och väntar på att få gå in efter mig. Så öppnar man ju dörren. Så står det ju någon jävel där såklart. Och man hatar ju honom liksom. Och det är inte bara för att han har den här, ni vet, den här mansfeministiska auran av att vara en sån här som är liksom så här, min flickvän och jag är gravida. Och man tänker bara, du din jävel alltså. Om du inte har ett datum inbokat i din kalender där du ska skita ut en fotboll ur din fitta liksom, då är du för fan inte gravid heller. Men det är inte bara därför man hatar honom, utan det är också för att det är han som ska möta de här faserna inne på toaletten. Men då insåg jag, i och med att jag är kvinna, det är så lätt för mig att lösa det här. Jag tittar bara på honom
Så säger jag, det är fruktansvärt där inne. Helt vidrigt. Det är så äckligt alltså. Folk. Boom. Han tror att det är långtalda chaffisen som står och väljer ut Wunderbaums istället. Det är perfekt. Det är perfekt. Nej, så det är massvis med fördelar med att vara kvinna. Det finns för några, så det är såklart det är också lite tråkigt den här grejen att i och med att jag är kvinna så är det större liksom, sannolikhet att jag blir mördad i mitt eget hem än att jag får lika mycket betalt som mina manliga kollegor. Men herregud, låt oss inte hänga upp oss på detaljer. Liksom. Nej, jag vet inte. Har ni också tänkt på det här tråkigt är att ni killar har dekat ner er så mycket på den senaste århundradena? Ja. Ja, men lite så. Jag tycker det är skittråkigt faktiskt. Alltså, tänk hur det var förr i tiden. Folk höll på, liksom, det var killarna och det var kläder och det var liksom smink. Och, alltså, tänk under renässansen. Känns som vi tappade bort varandra lite där. Jag vet inte. Men det, jag förstår det, för ni är såklart, herregud, vad pratar hon om? Renässansen. Medar hon den medeltida renässansen? Är det liksom högrenässansen hon menar? Eller hon får definiera det för fan. Jag ber om ursäkt. Det är såklart 1500-talets England som vi pratar om. Ja, då är ni med igen. Jag fattar. Under den här tiden, då var det ju högsta mode för killarna att sminka sig. Och då var det ju inte sånt där jävla liksom tönt smink som vi tjejer håller på med. Vad är det i vårat smink nu? Det är så naturliga mineraler, organiska oljor, liksom fjärilars andetag typ. Nej, jag älskar det mer killar. När ni gör någonting, då gör ni det fan på allvar liksom. Killar gör grej på allvar. Och i killsminket under renässansen så var det hästskit, det är sant. Man älskar ju det liksom. Hästskit, de malde ner det här till pulver, blandade med vatten, vinäger och parfym. Parfym, det är ändå rimligt att slänga in några droppar där om man ska smeta hästskit i facet liksom. Och jag älskar det, jag tycker det är fantastiskt. Så man malde ner det här till pulver, smetade det på facet, blev helt kritvit, målade blå ådror längs tinningarna. Det vet man ju hur vi tjejer går igång på det här med bultande tinningar. Fy fan, vilken grej. Jag tänker, någon måste ju ha börjat med det här. Någon snubbe måste ju säga, fan jag känner mig lite flammig idag. Du, kör hästskit i facet bara. Hästskit, inte det lite? Jag ska inte bara ta lite mascara och concealer tycker du? Fan, är du kärring eller? Vi är män, vi gör det på allvar. Du, ta hästskit i facet, så jävla likblick. Du ser så skön och avslappnad ut. Så det ska se ut som du är död liksom. Fan, vi är män. Blanda i bly också så dör du på riktigt för helvete. Ja, tack för mig. Ni har varit helt fantastiska. Applåder! Tusen tack. Ta micken en gång. Tack så jättemycket. Berätta in i kameran, var kan man följa dig? Jag vill ju alltid följa dig. Ja. På internet. Och ändå gör du ju aldrig det. Nej. Ja, man kan följa mig på Instagram till exempel. Agnes Hirdvall heter jag där. Bra att du heter det. Ja. Ja. Agnes Hirdvall på Instagram. Applåder till Agnes. Tusen tack. Grymt jobbat. Sätt i micken. Nu. The moment of truth. Jag fick mycket frågor här när Agnes uppträdde. Och jag kan berätta att den här lampan som börjar blinka. Det är ju när tiden är ute. Så har man. Eller hur? Den börjar blinka. Då har man en minut på sig runda. Hårda regler från en hård jury. Vi måste ju också ha in cash. Så att vi har fått låna Joakim Lamotts swishnummer. Vi kommer lägga det här uppe. Eller här nere ligger det. Där. In med degen. Så är det. Men nu till juryn. Micke Burlin, du har precis upplevt Agnes Hirdvall. Vad är dina första tankar? Ja, men alltså, vad man följer henne. Jag har ju följt henne i 2 veckor utan att de vet om det. Ja. I real life. Bakom henne i affärer. Utanför hennes, hon bor i en rätt fin lägenhet faktiskt. Balkongen är rymlig, sovit där typ 2 nätter. Passa över micken till Kim där nu, snälla. Hon är roligt som fan. Ja. Inte när, kanske hon säger inte så mycket kul när man följer efter henne, men idag var hon kul. Ja. Och snyggaste kille jag sett. Passa över nu. Så. Tack. Kim Schviler som sitter. Jag tycker det var fruktansvärt roligt faktiskt. Fruktansvärt roligt. Ja, kul att hon tog det här upp, det här med killsmink. Killsmink, det gillar du. Att, jo, jag skulle gärna vilja veta om han hade med på det. Vart man köper bra hästskit. Ja, och då går du bara in och följer henne på Instagram så lägger hon ju upp det tips. Det ska jag göra direkt. Ja. Lämna över till svaga länken där nu så får vi få höra. Det är jag ju. Ja, det är du. Vad känner du? Det är ju svinbra. Det är alltid härligt att någon som är så liten kackar stora lass.
Ja, det är klassisk Roslagsuttryck. Ja. Eller nej, det var du faktiskt. Det är faktiskt vad du. Det är sämsta juryn. Ge dem en liten applåd. Kort applåden. Jag gillar det mycket. Så där, då har vi sett Agnes. Nu är det dags för nästa komiker. Jag vill att ni drar igång applåden. Jag vill att ni drar igång jublet nu. Gör det, för här kommer han. Isak Palm! Wow, rök och alltihop. Det följde med mig utifrån, förlåt. Ja, ett stort applåd till Janne och till Agnes en gång till, de värda, va? Ja, och till soundandvisionstudios.se också. Vi är här för att kora roligast i Roslagen. Det är väl lite som att vara hetast i ett koncentrationsläger, tänker jag. Det är en vinst, men är det så användbart? Det är få. Time will tell, som Bob Marley sa, eller hur? Men jag är glad att vara här för att Janne är den enda arrangören som vill ligga med mig i alla fall. Så att, det är bara att titta, va? Isak Palm, jag jobbar inom svensk modeindustri. Eller på Dressman, som ni säger. Och jag är helt med er tjejer, det är någonting fel på killar alltså. De kan inte prova kläder. Man sätter på dem en jättefin kostym och på en gång börjar de så. Det tar emot! Ja, det går som fan det gör! Och vad är det du den här kostymen ska göra? Är du John Wick om nätterna? Bekämpar du brottssyndikat, är du inte här? Alltså, tro mig, du vet, du får se hela spektrumet på Dressman. Ni har de här killarna som fick liksom all Asperger på planeten. Det kom in en kille här, eller han stannade i entrén så. Jag tänker inte komma in, för alla är trygga och säkra. Både personalen och för vi som ska handla. Man bara, gå härifrån nu! Annars ringer jag Securitas. Mellanchefer. Som tror de är överklass, men nej. Nej, det är de inte. Man expederar dem och bara säger, ni får ha en fortsatt trevlig eftermiddag. Mm. Vadå? Mm. Tack heter det, eller? Detsamma, man är civiliserad. Sen har ni thai-fruarna. Jag älskar thai-fruarna. Thai-fruarna och så. Åke, 1,72. 147 kilo kärlek och tomma kalorier. Och hon är alltid längst fram och så. Äckel, äckel! Vad fan kallar du mig, kvinna? Äckel! Jag har XL. Den är slut tyvärr. Oh, so we had a tsunami for Christmas. Den är för mig redan, va? Slappna av, det är konst det här. Bob Marley sköt aldrig sheriffen, för fan. NWA knullade inte polisen, de gjorde film istället. Tack så mycket. Ni två tjejer här, tja, hej. Hänger ni med invandrare? Det blir jobbigare hur länge ni håller tillbaka, liksom. Inte? Det är Norrtälje då, jag vet inte. Jag är ju... Likt vårt Swish-konto Joakim Blamott är jag också från Trollhättan, så att... Men gör det, för invandrare är de roligaste människorna att vara med. Och man får lära sig väldigt mycket om invandrare, av invandrare har jag märkt. Ni två har inte mycket att säga uppenbarligen. Så att, så här. Jag hade ingen aning om att palestinier hade utvecklat större händer än oss andra. Vad fan snackar de om, Kiko? Han sa, bror, de har kastat sten i 1000 år, då? Till ingen nytta. Nej. Ebba Busch Thor är singel. Och nu är det fritt fram, grabbar, alltså. Jag tänker vara först. Varför vet jag inte, hon är inte min typ. Det är väl Crazy Eisen som attraherar mig, tror jag. Hon är blond, attraktiv och har nästan alltid rätt. Det är morsan med andra ord. Oj, det är pluskomplex, eller vet du, ni som utbildade. För hon kan behöva lite kul i livet, Ebba, alltså. Hon växte upp i skolan i Livets ord. Anslöt sig till världshistoriens i särklass tråkigaste parti. Gifte sig och skilde sig med Niklas Nörd. Fotbollsproffs i division värdelös.
Häng med och hascha i Hässelby, Ebba. Det blir kul för fan. Man måste bara hitta henne först. Var fan hänger de? Toppkodepolitikerna i det här landet. Någonstans är de. Och där står Ebba. I en sån här tight som blå damkostym nu är. Med sitt intensiva leende och en martini i handen. Och bara helt bängen är hon. Och jag glider upp och så regnar komplimanger över henne. Frågar om lov. Och hon säger ja. Jag menar, det är bara Börs Thor vi pratar om. Hon är uppenbarligen mottaglig till en hel del dåliga idéer, eller hur? En förstår, Supreme-killen längst fram. Men tänk när jag för ut henne på dansgolvet så, du vet, jag kommer upp, vi grindas, jag är bakom. Så är det apple bottom jeans, boo! Det var länge sedan jag var på nattklubb, jag vet inte. Vad är inne idag, tjejer? Men du vet så här, det är svett. Jag är hård. Hon är våt. Hon luktar Sommersby, päronsider och cigaretter. Ömt men beslutsamt så för jag in handen under kjolen på henne. Jag vet, våldtäkt säger de. Johanna Genus och de andra könssoldaterna på Södertörns bögskola. Passion heter det! Det är dirty dancing det här, inte dirty samtycke. Det är jävla tunt. Snurrar runt henne och hon bara stirrar upp på mig med sina rådjursögon. Jag bara lägger en så här mild men ändå ordentlig dos MDMA i munnen på henne. Men jag tar den till mig själv också. För jag är ingen kille som drogar ner tjejer. Jag är en kille som drogar med tjejer. Mitt namn är Isak Palm. Tack så jättemycket. Ni får en fortsatt trevlig kväll. Hej! Isak Palm! Härna! Stå kvar, stå kvar. Ta applåden. Ta applåden. Samma fråga till dig som till Agnes. Vad följer jag dig? Jag är jättenyfiken på att veta allt. Ett Palm Isak på Instagram. Ni kan höra mig på The G-show med Oli Gorgi och Paso Pesetas. Paso Pesetas. Que señor. Perfekt. Nu kan du gå. Tack så jättemycket. En gång till. Isak Palm. Woop, woop. Jag vände mig direkt till juryn. Det här var väl någonting. Ja, jävla vad kul det var. Ja. Jag tycker det var kul att han fick in Micke i båda liknelserna vid män. Han går till Dressman där. Både den lilla korta tjocka killen. Just när någon thai-tjej står och pekar och säger äckel. Ja, exakt. Då säger jag att han pekar mot Micke. Och då Micke var det exakt. Var där. Jag förstår. Och den här autistiska killen utanför. Ja. Så där är det pluspoäng för mig. Det är jag gillar det. Ja. Det är ju perfekt. Och vad säger Per Evhammar? Tycker det är svinbra. Det är lite oroväckande bara att du har garvat uppmuntrande inifrån Green Room på alla skämt utom det här med thai-frugan. Blev du nervös eller? Ja, lite du är sugen på henne? Ja, lite nervigt. Asian babes bara genom hela jävla internethistoriken. Och ja. Gå gärna vidare i något annat här nu. Vi kan stanna vid det här. Behöver inte prata just om det här hela kvällen. Ja. Ja, nu är han. Nej, det var så jävla härligt, elakt och smutsigt, vilket gör Imperiet podcastjury både våta och hårda. Ja. Du måste säga någonting elakt om han med kepsen. Kim? Ja. Nej, men du vet, det är ju fet och kort och går inte in i butiker hur som helst. Okej. Okay. Nej, men jag skulle också ligga med Isak. Han kommer never ever ligga med mig, men då har vi MDMA och så vidare. Jag har förstått dem. Jag är på den. Det värsta är att det går inte att klippa i det här, utan det här är faktiskt live. Och, det här och han kan också vara väldigt säker, för jag har utfört vasektomi inte på mig själv. Kan du ta micken från? Kan men du ta bort micken steril. Kan du ta, sedan ta bort, ett par år tillbaka. Ja, ta bort den där micken. Så, tack så mycket. Applåd. Imperiet podcast. De är här, tyvärr. Hörrni, vi ska gå vidare. Nästa komiker. Håll igång den här applåden. Håll igång jublet. Här kommer Nagne Camus. Har ni det bra? Ja! Det är så här att jag kommer från Iran, men jag har bott ganska många år i Sverige, så jag känner mig 50-50. Jag är inte den typiska iranska morsan som tvingar sina barn till att bli läkare. Mina barn, de får absolut välja själva, men att bli läkare eller tandläkare. Ni undrar säkert vad som har hänt med min hand. Jag har drabbats av sjukdomen vikingasjuka. Och det är mest skandinavier som får den sjukdomen. Och jag vet, ni tänker säkert, du har ingen skandinavisk i dig. Men det hade säkert min mormors mor. Och när mina vänner hörde det, då sa de, Nagme, erkänn, det är en gammal onaniskada. Det kunde ha varit om jag inte var vänsterhänt.
Tack för den applåden. Det är så här att för 10 år sedan så vägde jag 108 kilo. Jag har faktiskt gått ner 40 kilo. En applåd på det, tack. Jag kan inte säga att jag gjorde det med stark vilja. Jag gjorde gastric bypass. Och när man gör det så går man ner väldigt fort på väldigt kort tid. Så det börjar hänga lite överallt. Så jag hängde upp sakerna igen, gjorde lite kirurgi. Jag blev väldigt smal i ansiktet, så de tog lite fett från min bak och lade i ansiktet. Så uttrycket kiss my ass har fått en ny betydelse för mig. Ska vi se vad ni vill veta mer om mig. Jag kommer från en stad som heter Kerman och den ligger i södra Iran. Och där pratar vi långsammast av alla i Iran. Anledningen är att vi röker på ganska mycket. Går vi förbi din granne så vet du inte om de röker på eller om de har grillat. Träffar du någon från min stad i busshållplatsen från att de säger hej, hur mår du? Hur mår din kusin? Hur mår din mamma? Så hinner du missa 3 bussar i rad. Min stad var den enda staden i Iran-Irak-kriget som inte blev bombad. Det är för att när de flög över Kerman så tittade de ner och sa de där har blivit bombade redan. Jag gillar att det är ganska högt i tak här. Jag har lite problem med folk som brukar vara politiskt korrekta hela tiden. Jag har en kusin som försöker vara det hela tiden. En gång så skrev jag till henne, vi ses på släktträffen. Och så skickade jag en sån här, vi ses emoji. Och då skrev hon, Nagme, det där är en gul emoji, använd din hudfärg. Och jag visste inte ens att det fanns i olika färger. Så jag skickade en sån fast i brun. Och hon sa, det där är inte heller din hudnyans. Jag tänkte, herregud, ibland solar jag blir mörkbrun. Ibland solar jag för länge och då blir jag prickig. Då skickade jag en sån fast i mörkbrun. Och då skrev hon, det där är kulturell appropriering. Och då skickade jag en sån i alla olika färger. Vilken underbar publik ni är. Alltså för en tid sen så giggade jag i en källare i Avesta och det var bara 3 som dök upp. Och 2 av dem var alkoholister som somnade i jordnötterna. De bara vaknade när jag sa bomb eller terrorist. När jag är på fester och har kul och är lite full så gillar jag inte att folk som jag inte känner ska komma fram till mig och fråga om jag trivs bra i Sverige. För om jag är full, då trivs jag bra i Sverige. Och det är ändå en fråga som man inte kan svara ärlig på, för det kan ju förstöra stämningen. Jag menar, jag trivs inte bra i Sverige varje dag. Inte när jag har mens eller om det är slut på mjölk hemma. Så jag brukar fråga, varför undrar du? Och de brukar säga, nej vi bara undrar för du ser lite utländsk ut. Det är precis som att jag skulle gå fram till någon som jag inte känner och fråga, typ så bra med ditt sexliv. Jag bara undrar för du ser lite oknullad ut. En av mina döttrar kom hem för några dagar sedan och hon sa, mamma, jag är lesbisk. Jag bara, okej. Okay. Hon sa, eller jag kanske är bisexuell. Jag sa, det är okej, okay, för jag är en ganska cool människa. Hon sa, mamma, blir du stolt över mig om jag gifter mig med en kvinna? Jag sa, det beror på om hon är läkare eller tandläkare. Hörrni, det var allt för mig. Tack så jättemycket. Nagme Kabush, applåder, jubel! Guld, tack Nagme. Sätt upp micken där. Toppen. Berätta för alla tv-tittarna där hemma, var följer man dig någonstans? För det vill jag veta. Ni kan följa mig på min Insta eller Facebook och då är det Nagme Kamush, N-A-G-H-M-E-H, K-H-A-M-O-S-K. Ja, vi kommer lägga upp den i texten sen. Tack så jättemycket. Applåder, jubel, Nagme Kamush. Kamush. Fantastiskt namn och påa som gammal konferensier tycker jag. Jag vänder mig direkt till grabbarna Grus. Männen med stora hjärtan men med väldigt små hjärnor. Per Evhammar, vad känner ni om det här?
Det här var ju fantastiskt. Ja. Det här går ju rakt in i det där stora hjärtat du pratar om. Ja. Är man en människa som har runkat in armen i Metella, älskar man ju ett öppningsskämt som handlar om att man haft sönder grejerna. Och sen när hon börjar snacka om att hon ser ut som ett arsel i fejan. Alltså igenkänningsfaktorn är 100% det här. Ta över, lämna över mikrofonen till inte till Micke, till Kim. Först till Kim. Ja, jag gillar det här när de pratar om att man ser oknullad ut. Då tänkte jag, hur fan ser man ut då? Sen kom jag på att jag har ju sett mig själv i spegeln. Ja. Lämna över till den där axeln. Kim har rätt, han ser jävligt oknullad ut. Alltså. Ja. Nej, men det var fruktansvärt roligt. Hon, alltså fördomsfull som man faktiskt är, så förväntar man sig inte att hon skulle vara så jävla rå, smutsig i sina skämt. Älskar man ju. Fantastisk. Ja. Jag hör jag har bara kärlek. Bra. Ge dem applåder. Imperiet podcast. Ja. Nordens sämsta jury. Men nu ska de alltså sammanträda. Här kan man också lägga in shot race. Är det shot race? Ja, det är det. De ska ha ett shot race nu och sammanträda och komma fram till vem som är roligast i Roslagen ikväll. Och då tänker jag att vi ska, precis som i alla stora tv-program som vi konkurrerar med just nu, ha en musikakt. Exakt. Och det är min gode vän, the one and only, Sveriges främsta freestyle-rappare. Ni ska få se hans senaste singel. Jag vet inte om man säger så en gång. Han kommer här nu, han heter John Shazam Landenfeld! Hej! Hej! Hör ni mig? Ja! Nice! Mår ni bra? Ja! Mår ni där hemma bra? Okej, let's go, vi kör. Får vi något ljud? Hej, där hörs jag. Okej. Svaret legendariskt stånd och undrar hur jag mår. I 2 decennier så har det känts som mitt år. Många faller av men jag lyckas stanna på. I sängen med en tjej som såg ut som Margot. Hon vill vara med så men det kommer inte gå. Hon bara missförstås om det här var en idyll. När jag satte på min senaste låt, hon grimmarserade så sa det här är min sylt. Ja, det här är min sylt. Upp med volymen, det här är min sylt. Hennes attityd sten, hennes klänningar är till. Jag försöker skriva med hennes fingrar på min gylf. Ja, det här är min sylt. Upp med volymen, det här är min sylt. Är ni med allihopa, eller? Jag har ingen aning vad ni snackar om. Alla dessa texter jag vill slänga in papperskorg. Folk börjar välja och bli kriminella bara för att ha någonting att rappa om. Kolla, låt mig avancera. Flowet är så tajt att de tror det är laminerat. Vad mera? Jag vet inte vad ni debatterar. Jag stänger av notiser när jag är ute och turnerar. Sen med rappare du besegrat. Visa mig en bok du publicerat. Flera, jag menar, fuck dem. Det jag gör är rappkonst, mig som är rätt. Men jag dummar grejer ner dem, samma gamla vänner. Så du bör se upp när du ser dem. Om detta är din sylt, ja då rullar du med dem. Jag hookar upp med dem. Hon skriver långa sms som jag skummar igenom. Jag bor borta en minut med penna mot en papper. Jag har jobbat på något sjukt. Albumet är droppar innan året tagit slut. Så dessa rappar alla får det lite jobbigare nu. Detta låter som en del. Du vet jag gör det men jag tappade texten. Ey, men min freestyle är bättre. Så är du med det när jag lägger det? Ja. Kommer in och bara lägger dessa bars. Du vet att jag lägger det här nu. Jag kommer in och jag svär nu. Jävla när jag är nu. Jag bara skämtar. Det kommer hända. Är ni med? Ja, du vet det är sånt som du älskar. Make some noise! Svaret legendariskt som de undrar hur jag mår. I 2 decennier så har det känts som mitt år. Många faller av men jag lyckas stanna på. I sängen med en tjej som ser ut som Margot. Hon vill vara med så men det kommer inte gå. Hon bara missförstås om det här var en idyll. När jag satte på min senaste låt, hon grimmarserade så sa det här är min sylt. Ja, det här är min sylt. Upp med volymen, det här är min sylt. Hennes attityd sten, hennes klänningar är till. Jag försöker skriva med hennes fingrar på min gylf. Ja, det här är min sylt. Upp med volymen, det här är min sylt. Jag hoppas ni förstår att jag kommer uppnå mina drömmar och mål. För det här är min sylt. Trägen vinner kommer snart. Tack så mycket! Stanna. Jag är så glad att du kom ut. Men nu så ska du berätta för alla som tittar och Joakim Lamotte, vad följer man dig? Vad händer? Vad händer? Joakim Lamotte, mig hittar du på @JohnLandenfeld. Exakt. Och när alltså där, och du släppte, när släpper du? Vad händer? Jag släpper en skiva under året någon gång och den heter Trägen vinner och den är vansinnigt fet. Jag jobbar på den skit länge så den kommer bli skitbra. Trägen vinner kommer i år. Make some noise! Shazam! Tack så mycket! Vi kommer bara klippa ut just den där sekvensen och det är det enda vi kommer...
För det är det roligaste i Roslagen är. Roligt hela tiden. Men nu måste vi tyvärr vända oss till juryn. Och då blir det inte lika roligt. Jädrar vad ni har rökit där borta hos er. Har det gått bra? Yes. Hur har ni tänkt här nu? Jag vill höra era innersta tankar. Jag vill inte blotta dem, för det kommer jag att bli polisanmäld. Ja. Men däremot, Agnes var min sylt, så att säga. Det var din sylt? Ja. Ja, hey. Ja, jag vet. Agnes var jävlig. Alltså, hade man röstat på Shazam så kanske han hade vunnit om jag hade fått göra det. Men det får jag inte. Vi har ju vissa riktlinjer. Ja. Men Agnes, min sylt. Alltså, hon var elak, hon var grabbig i början och det var jävligt... var jävligt bra. Hon gjorde ju narr av oss och det förtjänar vi ju jämnt hela tiden, oftare, mer. Vilken fin hyllning till. Ja, då har du Agnes Hedvall. Då var jag tydlig? Du var tydlig. Yes. Pass över till Kim Schwiler. Ja. Hur kände du? Ja, vi var ju lite väl oense här. Jag tyckte Isak var bäst. För du tyckte Isak var bäst? Han fick mig att skratta så att jag började grina nästan. Det var ju fruktansvärt rått och kul. Och han fick in Micke och häckla honom. Aha, det tyckte jag var kul. För det är kul när vi är två mot en, så att säga. Ja, jag fattar. När jag inte bara är själv mot honom. Ja. Du är ju lite sadistiskt lagd och det är ju därför du är juryn också. Ja. Det var kul. Lämna över till Per Evhammar här nu. Hur står du och väger här, märker jag? Nej, men fan, jag var också inne på Isak länge som fan. Elakt och så här härligt. Plus att han sa någonting om tsunami som ingen jävel förstod. Han stod bara och mumlade där framme. Det älskar man ju. Ja. Det är skitbra med en komiker man inte hör vad han säger. Ja. Det gick rakt in rakt i det stora hjärtat att prata om, och den lilla hjärnan förstod ingenting, så allting var ju perfekt. Men sen såg vi ju att Nagme drack sin öl med höger hand. Hon är ju inte vänsterhänt. Ja. Den där skadan har ju inte uppkommit. Ja. Så våran gemensamma vinnare, Nagme Kamush! Nagme Kamush! Hej! Det händer! Nagme Kamush, kom upp! Kom upp på scenen! Redaktör Ribbing, hämta priset! Här kommer Nagme Kamush! Applåder, jubel! Kom och ställ dig här! Här ska du stå! Folkets jubel, juryns jubel! Här kommer priset! Redaktör Ribbing, gå ner på knä, redaktören! Knäböj! Sådär ja! Gå ur bild, redaktören! Gå ur bild! Grattis, hur känns det? Det känns jättebra, jättebra. Speciellt när du var så duktiga komiker. Ja, jag förstår, jag förstår. Så här är det, va? Nu ikväll är du roligast. Du har fått pinjatan fylld med popcorn. Gratulerar till den. Men imorgon är det ju söndag. Och då är ju jag roligast i Roslagen. Ja, exakt. Applåder! Nej, tusen tack! Hörrni, det här har varit vår sändning nummer två av roligaste i Roslagen. Det har varit väldigt härligt. Tack till fantastiska publiken på plats. Gigi Babra, Amanda Rangemo, Gräs kom in också. Imperiet Podcast, tusen tack! Martin Wallet, soundandvisionstudios.se. Vi ses nästa gång, ta hand om er. Puss och hej! Jag räknar in en. A one, a two, a one, two, three. Åh, vad skönt det låter jättebra.